Ulf Elving möter Agneta Fältskog. Agneta Fältskog. Det känns stort att få träffa dig i en intervjusituation. Det är inte många som får. Nej, det är få förunnat. Ja. Men det har ju med att göra att jag är ju lite reserverad och tycker att jag vill hålla mig lite grann ifrån det. Den här gången gick det inte. Nej, det är svårt att motstå dig, vet du. Tack för det. Ja, minns du första gången vi snackade med varann? Ja, det minns jag. Det måste ha varit... Ja, det var den allra första som jag pratade med faktiskt. Det var 67, 68. Det första du pratade med från medievärlden. Ja, precis. Det ska jag säga också. Så att jag hade ju precis gjort första inspelningarna då och råkade hamna på... Ja, 3:e plats var det ju på Svensktoppen och det var ju otroligt stort för mig som 17-åring att komma upp så direkt från ingenting kan man ju säga. Och då vet jag att när du ringde så då slog hjärtat lite extra slag. Du ringer från Svensktoppen. Ja, jag trodde knappt att det var sant liksom. Och den där känslan, den finns kvar. Jag kan känna det, att det var väldigt stort. Att hamna där med en egen låt och det första som hände liksom. Så det var fantastiskt. Det var pappa som svarade när jag ringde. Din pappa minns jag och frågade om jag fick tala med dig. Ja, det fick jag. Och så, minns du något av samtalet? Jo, jag kommer ihåg att vi babblade på att jag hade min dialekt och du frågade om det var någon om jag hade själv några förebilder inom musiken och då sa jag ja, Anita Lindblom och Gunnar Wiklund och sådär. Så att jag minns det mycket, mycket väl. Och jag var jättelycklig, vet jag. Det är 46 år sedan och allting handlade då om dig och den här låten. Jag trodde jag var kär. Ja, Agneta. 46 år sedan alltså. Vad trodde du och tänkte om livet då? Vad ville du? Och hur blev det? Ja, det var mycket på en gång. Alltså jag var ju väldigt naiv. Jag skrev väldigt mycket låtar. Jag skrev väldigt mycket texter som jag tycker en del var väldigt naiva också. Men det är ju så när man är så ung. Men jag hade ju, alltså mitt liv kretsade ju väldigt mycket runt att jag ville bli sångerska. Jag kände att det var det jag verkligen ville göra. Jag ville satsa, jag kände att jag kunde skriva både musik och texter och jag hade ju utbildning också på piano och så, lång utbildning så att det fanns otroligt mycket musik inom mig redan då. Och det märkte man redan när du var, hur gammal var du när du skrev Två små troll? Två små troll, det var den allra första, då var jag bara 5 år. 5 år, ja. Hur gick den? Ja, måste sjunga lite för oss. Två små troll träffades en dag. 2 små troll lekte med varann och så vidare. Och jag kände att jag kunde få fram det här på piano och förstod att jag kan nog skriva låtar också. Alltså det kom väldigt tidigt. Och då hade jag inte ens något eget piano utan jag fick gå upp och låna grannens piano där vi bodde. Så det var väldigt snällt utav dem. När fick du eget? Det fick jag några år senare sen vid 8-9 års ålder. Men alltså en karriär, det hade du någonstans i bakhuvudet tankar på? Jag hoppades på det. Och jag lyssnade ju otroligt mycket på musik. Och jag har väldigt starka minnen utav när jag fick min första grammofon. Och då, det var en gul sån här som hade högtalare i locket. Så att man satte upp de där högtalarna och så fick jag 2 singlar vet jag. Den ena var Bobby Vinton med Mr. Lonely och den andra var en med Anne Margaret som hette Bye Bye Birdie och Take All the Kisses. Och de spelade, jag trodde nästan inte att det var sant alltså när jag började spela och det lät och jag kunde alla utan till och sen fortsatte det liksom med Connie Francis och alla dessa idoler som man då har haft eller förebilder. Många med henne då, Petula Clark och Dusty Springfield och Tom Jones. Och du gick du hemma då och lyssnade och spelade och sjöng och komponerade och drömde. Men själva upptäckten, hur gick den till? Upptäckten var ju då när jag
Jag sjöng också i ett dansband vid 15 års ålder och, som hette Bernt Engards. Och vi turnerade runt i Sverige och spelade dansmusik. Hur hittade de dig då? Jo, de hade haft en sångerska som hette Agneta före mig som slutade. Och då hade de tryckt upp affischer. Så att de letade helst efter någon som... alltså de letade inte efter någon som hette Agneta. Men när de hittade mig och när jag provsjöng så var det ju plus att jag hette det. Så de behövde väl bara sätta dit ett H. Nej, det gjorde jag. hade inte startat med det då heller. Utan det var när jag gjorde första plattan som jag sa att jag vill ha Agneta med H. För jag är inte född med det. Men, och så har det blivit så sen. 15 år ut och spelade och samtidigt jobbade du i en växel, va? Ja, på en bilfirma, i växeln. Och jag tänkte fråga, hur orkade du med det? Men det gjorde du inte, för du kollapsade. Det gjorde jag inte. Jag kollapsade eller svimmade av det. För att vi var ju ute väldigt sent på nätterna. Jag kom inte hem. Vi kunde vara nere i Småland och spela. Och vi kom hem kanske 2-3 på nätterna. Och så skulle jag upp vid 7 igen och jobba. Och det höll ju inte i längden, utan då svimmade jag på jobbet. Och då sa min mamma att nu får du faktiskt välja här. Antingen så fortsätter du att jobba som en normal människa, annars så får du ägna dig åt sången. Och då sa jag det, alltså valet var aldrig svårt, utan jag vill fortsätta så här. Och nu 48 år efter den där kollapsen, för det är det ju nu, så får man väl säga att du valde rätt. Ja, jag tycker det. Eller hur? Det blev ett fantastiskt liv. Ja, det måste man ju säga. Det där hade man ju inte en aning om från början, hur stort just ABBA skulle bli. Det är nog ingen som förstår utav oss än idag, tror jag. Du lyssnar på Ulf Elving i P4. The Wellpennies med gamla Beatles-favoriten All My Loving. Och vi träffar alltså Agneta Fältskog. Och granen glittrar, pepparkaksgubbarna ligger här på rad och kaffet är varmt och gott. Känner du julstämningen? Det är 2 dagar till julafton. Ja, precis. Nej, men det är klart att man gör. Det går nästan inte att undvika. Det börjar kanske lite för tidigt ibland, men alltså det är ju underbart. Det är bara att hänga med liksom. Visst är det härligt. Jag tror att många känner en väldig stress. Gör du det? Det tror jag. Nej, inte just nu. Det gör jag inte. Utan jag försöker att njuta av det. Men det är klart, under åren har man väl gjort det. Att man ska hinna klart alla julklappar. Har du köpt alla? Ja, så gott som, tror jag. Ja, men det har jag. Du har ju barnbarn. Vad får de? De lyssnar inte nu, de är inte här. Inte. Är det hemligt? Nej, men man måste ju försöka hitta något bra till dem. De är ju lite olika åldrar och sådär. Så att man får försöka tänka till lite så att det blir bra till dem. Vad önskar du dig själv i julklapp? Ingenting. Ingenting? Nej, ingenting. Du menar att du har allt? Nej, det menar jag inte. Men jag är ganska återhållsam vad det gäller julen. Jag tycker liksom att det kan bli lite överdrivet ibland kanske. Det viktigaste är väl att man, vilket kanske inte ofta händer, men att man får vara tillsammans och att man liksom tänker kanske på andra lite grann ibland också. Och att man försöker ta det så lugnt som det går liksom och njuta utav högtiden lite. Hur ska du fira jul? Är det med stor släkt och vänner? Ja, det där varierar lite grann år från år kan man säga. Så att det blir väldigt lugnt i år. Det blir väldigt lugnt? Ja, det blir väldigt lugnt. De far lite grann åt olika håll. Alltså, de har ju vuxit upp, mina barn nu, så att de är stora och gör sina egna grejer. Du, vi hörde en Beatles-låt här med The Wellpennies, All My Loving. Du måste ha träffat Beatles. Ja, jag träffade inte allihopa tyvärr, men vi träffade Paul McCartney i deras studio när vi var i London en gång. Och det var väldigt trevligt, så vi fick komma ner i studion och sådär. Hur var han? Han var väldigt trevlig och intressant person, tycker jag. Det är ju stort att ha träffat Beatles, och det anade du inte heller då när du höll på i Jönköping med Bernt Engards orkester och blev upptäckt av dem. Men de fanns väl inte då ens en gång? Nej, då fanns de. Nej, precis. Men att skulle träffat sådana storheter. Nej, jag trodde ju inte, alltså jag hade ju ingen aning om hur det skulle, det vet man ju inte. Man vet inte hur livet gestaltar sig från början. Tack och lov, ja. Du träffade Björn och Benny och Frida så småningom. Hur möttes ni då? Jo, men det var på en väldigt naturlig väg kan man säga. Frida och jag, vi började ju som
sångerskor för oss själva så att säga. Hon lite mera jazzinriktat och jag med mina egna låtar och lite mera pop sådär. Och vi var med i samma tv-program, inte i samma program var vi inte med, men vi var med i, det hette Studio 8. Så vi kom fram ungefär samtidigt kan man säga. Och då, precis i den svängen så hade Frida träffat Benny och Benny och Björn hade träffats. Och Björn och jag träffades i ett Gilles Sylvain tv-program som vi gjorde. Så att vi träffades väldigt på ett normalt sätt. Mm. Och det blev samarbete och olika gruppnamn och det blev ABBA och det blev Kärlek och det blev Melodifestival och Ring och som inte vann förresten utan sen kom ju Waterloo. Jag var rätt glad för att vi inte vann faktiskt, för jag var höggravid då. Ja, det också. Ja, och då kom vi 3 och jag var jätteglad för det året. Sen tog vi ju igen det året efter då, men så att jag lyckades ju kombinera kan man säga både äktenskap och föda barn och världssuccé under de här 10-12 åren som vi höll på och skilsmässa. Så att det var allt i ett kan man säga under de åren. Hur klarade du allt det där då? Nej, det var inte lätt, det kan jag säga. Det var inte. Det var inte lätt att åka hemifrån så mycket. Och dessutom så hade de ju pappa med också. Liksom. Så vi åkte ju ifrån dem båda två. Och vi såg till att de hade det väldigt bra hemma. Och sen var vi inte borta kanske riktigt så mycket som man kan tro. Utan jag såg till att om vi var borta 14 dagar så skulle vi vara hemma minst 14 dagar emellan. Jag vet att det var svåra perioder när jag kände att klarar jag verkligen av det här? Eller ska jag liksom hoppa av? Eller hur ska vi lösa det här? Och då sa jag det att vi måste vara hemma lika mycket som vi är borta till att börja med. Och sen hemma lite längre också. Tänkte du hoppa av flera gånger? Nej, jag tänkte aldrig det. Men det var ju någonting som man kunde ta till mig för att klara sig så att säga, för att alla skulle förstå också hur jobbigt det var, för att det var ju bara vi som hade små barn, de andra både i bandet och alltså både Benny och Frida har inga gemensamma barn, så de har ju förstått sen allihopa vilken jobbig period det var. Du, igår kväll såg vi på SVT en engelsk dokumentär om dig och där pratar man ju väldigt mycket om skilsmässan och Abbas splittring och det här också. Jag vill bara fråga, hur kändes det att bli kär, giftas och sen skiljas inför hela världen? Ja, alltså det är inget man önskar sig. När man ingår giftermål och skaffar barn så är det ju väldigt trist att man misslyckas. Och det var ju väldigt speciellt i vårat fall också eftersom vi hade de här två små barnen tillsammans, så att det har aldrig varit lätt. Men nu blev det så och vi kunde inte hålla ihop. Och sen när det dessutom också blev likadant för Benny och Frida så var det var ju lite katastrof kan man säga. Vad folk inte vet tror jag, eller tänker på, det är att vi fortsatte många, många år efter det. Tillsammans. Ja. Så att det var inte det som spräckte oss så att säga, utan det var ju mer att tiden... Vi var mogna, vi ville inte bli övermogna, utan vi kände liksom en gång att nu, vi hade också sagt att när vi inte tycker det är roligt längre och vara tillsammans, att sjunga tillsammans, då kommer vi att lägga av, för att då blir det inget bra. Och då kände vi liksom att nu har tiden gått, vi orkar inte riktigt med, det låter inte likadant längre. Nu är jag inne på musiken, alltså inte på våra skilsmässor, utan det hände väl någonting då liksom, som det blev lite tungt kan man säga på sista CD:n eller LP som vi gjorde. Men ni var ju ändå mitt i en succékarriär hela världen. Ja. Var det verkligen... Men den blev mättad på något sätt, och det var ganska många år också i sånt intensivt tempo som vi hade. Vi gjorde ju väldigt, väldigt mycket. Och alla kände samma sak då i gruppen? Inte så att vi var överens, att vi liksom på något sätt sa att nu slutar vi, utan det blev mer... Vem tog steget? Vem stängde butiken? Inte att det var det? Nej, jag tror att jag fick väldigt mycket skulden för det en gång i tiden,
att det är nog Agneta som inte vill eller som inte, men då har man inte tänkt på att hade ju jobbat med det i 10-12 år. Och jag tror att kände att vi var tvungna att förändra oss på något sätt, för vi hade inte mer att ge då, kan man säga. Du fick skulden, sa du. Lyssna på den här så kanske man kan förstå varför. The winner takes it all. The winner takes it all. The winner takes it all, ja. Handlar den om er skilsmässa? Det kan man väl säga. Egentligen skulle vi fråga Björn om det, för det är han som har Björn är vän och skriver musiken och Björn texten. Och jag sjunger ändå efter våran skilsmässa. Sen är det ju så med låtar att det behöver ju inte stämma att det är precis så som låten handlar om, utan det kan vara självupplevt vissa grejer, att det är Björn som har skrivit om sig själv kanske, eller 50% av honom och 50% av mig. En blandning skulle jag vilja säga, men den är oerhört stark. Och ja, men vilka känslor sjöng du när du sjunger? Ja, jag sjöng den ju med, det var ju en tragisk period naturligtvis för både Björn och mig, så att det var starkt att göra den. Det är nog det starkaste jag har gjort. För vi var båda ledsna och det hörs, tror jag, i sången. Men den är otroligt fin, den låten i alla fall, tycker jag. Vi möter Agneta Fältskog så här 2 dagar före julafton. The best. Agneta, ditt bästa minne, det måste vara svårt efter allt, men har du något kanonminne som du kan berätta för oss? Det hände ju en del kul grejer, det måste man ju säga. Så att då och då så fick vi oss några härliga skratt i alla fall. Det som jag tänker på nu, det var en mini-musical som vi hade i en av konserterna som hette The Girl with the Golden Hair. Och då hade Frida och jag fick bära peruker. Och vårat eget hår under, det sattes i en tofs rakt upp på huvudet så här. Och så trädde de på. Allting skulle ju gå så himla snabbt liksom. Så att den här gången så har väl kanske inte nålarna suttit i så jättebra på Fridas peruk. Så att, och så dansade vi också, så att under en knyck som vi gjorde då så åker hela peruken av på Frida, och hon står där med sin tofs på huvudet. Och det var faktiskt himla kul. Men det var snabbt på med peruken igen och fortsatt. Ni hade mycket skoj tillsammans, det förstår jag. Du har ju pratat så mycket om relationen mellan dig och Frida. Att ni skulle varit frostigt där, att ni konkurrerade och så vidare. Björn sa i den här dokumentären igår kväll då, som vi såg att ibland så sa nu har Frida fått 2 låtar, nu ska jag, eller tvärtom, nu har Agneta fått 2 låtar, nu är det min tur att få en låt och sjunga första stämman i. Hur var det egentligen? Ja, det var ju inte Frida och jag som bestämde vem som skulle sjunga låtarna, utan det var ju killarna som gjorde det. Men relationen då? Var det frostigt ibland eller? Alltså vi var så otroligt olika. Jag tror att vi är mer lika idag faktiskt. Vi var olika som personer och hade olika egenskaper. Bråkade ni ibland? Nej, vi bråkade inte så mycket. De var mera kanske irritationer för att vi var lite trötta. Det var ju lite omänskligt också. Vi höll ju på att resa så otroligt mycket, och det var tidsomställningar och hotell och man visste knappt var man var ibland. Men vad som inte är sagt är väl också att vi hjälpte varandra väldigt mycket på scenen. Så att ibland hände det att man var förkyld och man var tvungen att jobba ändå naturligtvis med feber och allting. Och då hjälpte vi varandra, så att den som var frisk gasade på kanske lite extra då liksom. Så det är sådana där positiva grejer har inte kommit fram så mycket, utan det är väl mest det här att man bygger upp någonting som man tror är på ett visst sätt liksom. Nu kom de fram. Ja. En annan myt som du hävdar i alla fall, en myt, är ju den om att du skulle vara en garbo, skygg och fullständigt omöjlig att komma nära. Du är rasande på den där bilden. Ja, jag tycker det är lite tråkigt att det lätt blir så, för att om man nu inte är riktigt likadan som kanske många andra, så det där borde vara helt frivilligt, tycker jag också. Att vill man visa upp sitt hem och vill man göra det och visa upp sig och prata om allting, så ska man göra det. Och vill man inte, om man är lite mer reserverad och
vill hålla, som jag tycker är en väldigt viktig bit för sig själv om det privata och så. Då ska man bli respekterad för det också, tycker jag. Sen tycker jag det är jättekul att beblanda mig med människor också och åka in till stan och ha lite kul och så. När var du senast ute i svängen? Ja, det var inte alls länge sedan. Jag har varit rätt mycket ute i svängen nu under det här 1,5 året eller 2 som jag har jobbat med plattan. Jag har varit 2 svängar i London till exempel och gjort väldigt mycket intervjuer och tv och så. Ja, din nya platta som vi ska återkomma till i nästa halvtimme. Så vi hörs efter de lokala nyheterna. Nu är det dags för dem. Ulf Elving möter Agneta Fältskog. Agneta Fältskog som idag lever ett liv, gjort comeback och gjort en ny skiva, men går samtidigt på gården och kopplar av ganska mycket, va? Du lever ett lugnt liv. Ja, det kan man säga. Nu har det ju inte varit så lugnt de här åren som jag har jobbat med den senaste plattan, men annars försöker jag. Jag är ganska stresskänslig, så att jag tycker väldigt mycket som är stressigt idag i trafiken, och det är mycket höga, starka ljud, och det kanske har med att göra att man börjar bli äldre, men ljud går kors och tvärs liksom överallt, och jag har lite svårt för det, så jag är så glad för att vi kan bo där vi bor på våran lantgård och med djur runt omkring och natur och så. Det är en nödvändighet faktiskt att höra lite havsbrus och sånt ibland. Vad har du för djur här? Massa hästar? Ja, vi har hästar, många hästar, och vi har katt, och jag har 2 hundar. Vakthundar? Ja, det kan man kalla det. Nej, jag såg dem. Det var små rackar. De ser inte ut som några vakthundar. Det finns faktiskt stora hundar också på gården, det gör det. Ja, som vaktar. Kanske bäst att berätta det finns några det. stycken, ja precis. Ja. Och många stallmänniskor, alltså många hästmänniskor har hund också. Så det kan bli ett riktigt gäng här ibland faktiskt. De 2 som jag har är en mops och en Prasky Krysarik. Vad heter den? Prasky Krysarik heter den. Det är en tjeckoslovakisk råtthund. Oj. Från början. Ja, han är ganska liten, men han är tuff. Obetydligt större än en råtta. Ja, lite större. Ja, lite större än en råtta, men Ja. det är ju en tuff ras. Vad känner du för djur? Du älskar djur, alltså. Jag älskar djur. Jag tycker det är otroligt fint. Jag rider inte själv, men jag har ju hästar runt omkring mig hela tiden. Och jag tycker det är underbara djur, och se hur de gör upp i sin grupp, att det är någon som bestämmer. Och sen hundar tycker jag är helt fantastiskt. Jag har ju levt med hund sedan jag var i tonåren, kan man säga. Om man skulle psykologisera lite här då på amatörnivå, vad betyder djuren för dig som människa? Hundarna och hästarna? De betyder jättemycket, för det är genom dem som man får balansen i tillvaron, tycker jag. Hur då? Ja, jag kan inte förklara, men det är mysigt att komma hem om man har varit borta en liten stund. De viftar på svansen, de är alltid glada, de är beroende av en. Jag tror att det är väldigt viktigt att man har någon som är beroende av sig också. Det mår man bra utav. Och man kan ge dem så mycket, och de ger själv tillbaka så mycket. Ja, en av de ytterst få intervjuer du har gett på senare år sa du att du skulle kunna tänka dig att jobba med djur ideellt. Hur då? Ja, jag sa det sådär. Man får vara lite försiktig med vad man säger, det vet jag. Men man kan ju inte låta bli att säga grejer heller. Jag sa nog vid något tillfälle att när jag blir ännu lite äldre sen, att det kanske skulle kunna jobba lite ideellt för någon, typ hundstallet, sådana här ställen där de tar hand om hundar utan hem och så. Men jag ska inte lova för mycket, men det är absolut en tanke som jag kan tänka mig så småningom. Kanske. Jag säger inte att jag ska göra det, men det måste vara fint att jobba med sånt också och känna att man gör en insats. Du möts av djuren när du kommer hem här, och det är naturligtvis underbart. Hur är det med uppvaktningen från tvåbenta varelser då? Efter Hoppla. är det lika intensivt som förut? Kommer det mycket brev och
Ja, nu blev det lite Skickar de privat. blommor? Ja, nu nu blir det passar de privat, på så. här. Ja, jag Men då är kan det väl säga konstigt om så det- mycket att visst kommer det brev. Det gör det absolut. Det kommer inte bara, jag har fått väldigt mycket brev genom åren. Det är inte bara snälla människor. Det är lite blandning sådär, men jag har fått väldigt mycket fina brev också. Så det kanske inte är riktigt svar på din fråga, men det är ändå ett svar. Ja, men det är svar. Det är många som har av sig, men inte bara snälla brev alltså. Nej, det dyker upp lite annat också. Det gör det. Det har det gjort genom åren. Lite, alltså, många sjuka människor som skriver. Som det naturligtvis är väldigt synd om. Men det kan också upplevas obehagligt och tas som lite Ja, du hade ju en stalker, en förföljare alltså, som var efter dig i många, många år. Och då när sånt händer och sådana här brev kommer, även om de inte är i majoritet, så blir man förstås kanske bränd och rädd för att satsa på kärleken. Eller hur ser du på det? Ja, det skulle jag nog inte säga. Jag tycker ändå att jag är väldigt öppen vad det gäller att träffa nya människor överhuvudtaget. Och sen får man försöka och titta vad det är för någonting och om det är någonting. Så vi har också ett säkerhetsföretag som hjälper oss. Så att man får vara lite försiktig och man lär sig liksom att man har lite ögon i ryggen och man lär sig att se lite grann på folk också. Du lyssnar på Ulf Elving i P4. Peter Cetera, och denne Peter Cetera, Agneta Fältskog, har du jobbat ihop med. Han producerade en skiva och sjöng på ett spår på den skivan med dig för ganska många år sedan. Och det var under en tidigare solokarriär. Nu har du börjat på en ny, men däremellan har det varit tyst i 10 år. Att dina föräldrar gick bort 94-96, var det som gjorde att du drog dig tillbaka? Eller vad var det som hände? Det är klart att det påverkar vad som händer i ens privata liv, så är det ju. Och som vi sa förut så går ju livet upp och ner. Så det var också en väldigt tung period, men jag trodde väl kanske när jag gjorde den här senaste plattan, My Coloring Book, att det skulle bli min sista. Och så blir det lätt när man har gjort så mycket som jag har gjort, att man känner att nu är det nog den sista i alla fall. Och så blev det inte så, för att då tog ju Jörgen Elofsson och Peter Nordahl kontakt med mig och ville spela upp några låtar. Och de kom hem och ja, när jag hörde de här 3 första låtarna som de hade skrivit så kände jag bara wow, jag vore ju knäpp om jag inte gör det här. Alltså, för det blev ju en riktig utmaning. Men var det så lätt att få ut det på banan igen? Nej, det var inte lätt. Jag sa att jag ville tänka på det och så, men samtidigt så kände jag att jag blev så lockad. Och det är just det här studiearbetet som gör mig så lockad, för att det är det jag tycker är så himla kul. Ja, du älskar det. Jag tycker det har sagt att det är mitt andra hem, och så känns det verkligen. Jag känner mig hemma i studion och jag känner att det är där som jag verkligen kan leverera. Som kontrast till scenen då, hur är det med scenskräcken den omtalade? Har det varit så tuff som man tror? Ja, det är tufft. Det är tufft att gå ut där och fronta liksom. Hur känns det då? Ett helt land nästan, höll jag på att säga, men så mycket publik. Det är jobbigt. Det är jättejobbigt, men sen det värsta är väl premiärer egentligen. Sen kommer man ju in i det så att det blir som en rutin. Och, men det är ändå en viss anspänning hela tiden. Det är inte enkelt att trava in det. Jag tror att nästan alla har någon form av ängslan eller oro eller spändhet. Och det är ju tufft alltså för oss och för skådespelare och inom de här branscherna när man ska prestera liksom på... Nu presterar du igen, nu har du gjort en comeback och du har stått på scen också en gång i London, va? Ja, precis. Jag gjorde duetten med Gary Barlow, ja. Gary Barlow som är med på skivan där, ja. Ja, precis. Var det lika nervöst nu då som det var förr? Ja, det är det. Det är det absolut. Men det här var ju väldigt fint ändamål. Det var ju Children in Need, så det kändes väldigt bra att få göra en välgörenhetsgrej utav det. Blir det fler nya skivor? Alltså jag säger ingenting. Så har jag ingenting sagt. Jo, men tydligen finns det tankar på. Jag är väldigt lättlockad kan man säga. Vilken typ av skiva skulle du ge ut nästa gång då? Nej, det vågar jag inte ens gå in på. Visor. Jag kan berätta det att det var inte så lätt heller att göra den här, för att jag visste inte om rösten skulle fungera, så att
Det gjorde den inte så mycket i början heller tycker jag. Nu har jag väldigt stora krav på mig. Men på mig själv. Så att men jag tog faktiskt lite sånglektioner. Och så Hur att jag många? fick tillbaks det här. Jag behövde bara en genomgång. Oj! Men jag fick tillbaka stödet ifrån magen som man måste använda. Annars så använder man rösten för mycket och då blir det inget bra. Så att jag kom lätt tillbaks till hur man gör. Härligt. Men du, i väntan på nästa skiva som jag tolkar det som kommer så småningom, så lyssnar vi på den senaste och inte sista. When you really love someone. Okej. When you love someone, really love someone. Agneta Fältskogs comeback, When you really love someone. Ja, du var lite orolig, sa du, lite nervös där, att rösten skulle hålla, hur det skulle gå. Men det gick ju kanon, den har sålt guld redan. Ja, det har gått väldigt bra för den och jag är jättetacksam för det. Så att den har sålt guld i Sverige, England, Australien och Tyskland tror jag. Ja, det är inte en dålig början. Nej, det är bara att gratulera. Ja. Du var ju i London för inte så länge sedan, men då fick du ju flyga dit. Alltså din berömda flygskräck. Ja, hur är det med precis. den, vill jag komma fram Alltså till? jag har ju fått lite hjälp och jag har gått hos en terapeut och jag tycker att det har blivit bättre. Det går åt rätt håll. Fast riktigt cool kommer jag nog aldrig att kunna vara. Men jag behärskar det ganska bra nu ändå. Hur tycker går jag. sån där terapi till? Är det som i Sällskapsresan? Jag kan flyga. Ja, Är det? ungefär. Nej, men man pratar ju med en som är väldigt erfaren och jag hade väldigt bra hjälp där. Och jag tror inte att det botar, utan lider man av det här så gör man det. Så att sen får man bara lära sig jag fick lära mig att tänka på ett annat sätt också. Att försöka ändra de här banorna i hjärnan så att man liksom kanske tänker positivt istället då, på hur säkert allting är. Men sen finns det de där spökena förstås. Vilka du? Spökena, hjärnspökena. Ja, visst. Du, flygskräck och scenskräck, har du eller haft flera rädslor? Skräck. Ja, fast det kanske vi inte ska gå in på här. Jo, men alla går vi omkring och är rädda för allt. Det finns de som är Ja, rädda nej för men jag allt. vill inte bli ihågkommen som någon som var väldigt rädd för allting. För så är det ju inte, utan jag är nog ganska normal tror jag. Och jag lär mig på något sätt mer och mer också. Och det går åt rätt håll tycker jag. Och man förändras också när man blir äldre. Hur känns det att bli äldre? Alltså, Ja, vad ska jag säga? Inte är det jättetrevligt. Fast det har vissa fördelar också naturligtvis. Men det är ingenting som man kan göra någonting åt. För jag har passerat 60 nu och jag tycker att många grejer blir bättre också på något sätt. Man lär sig att hantera tillvaron och man kan komma med goda råd till den yngre generationen och lite så. Så jag tycker det är väldigt bra. vilka är dina bästa råd till den yngre generationen? Jag skulle vilja säga till dem att försöka ta det lite lugnt. Jag tycker att det går i ett fasligt tempo med utveckling och man viker ut och in på sig själva och inte ett ont om Facebook och så, men alltså man ska vara lite försiktig tycker jag om sitt privata. Så talar man när man har kommit upp lite i åren. Jag håller med dig fullständigt. Ja. Du, nu har vi kommit fram till din önskelåt. Alla får önska en låt som är gäster i programmet. Och Det jag har tackar man sparat in för. till sist här. Tack så mycket, det ska jag göra. Alltså den som jag direkt kom att tänka på nu, det var ju en gammal Elvis Presley-låt som jag bara älskar, som heter Ask Me. Love me, darling, just be mine completely. And there's nothing I won't do if you just ask me. Agnetas önskelåt var alltså Elvis och Ask Me. Och då frågar jag dig, Agneta, varför just den och varför just Elvis? Ja, Elvis är Elvis och alltså jag är en ganska väldigt kan man säga romantisk person och jag älskar romantiska låtar. Och den här sitter liksom i ryggmärgen på något sätt och jag alltid tyckt att han har en fantastisk röst och utstrålning och för att vara så långt tillbaka i tiden ändå som han höll på. Så att det får bli min önskelåt. Du lever ett bra liv idag, sa du. Och du
naturligtvis tjänar massor av pengar genom åren. Vad är lyx för dig? Vad unnar du dig för extravaganser? Lyx tycker jag, och jag har väldigt tacksamhet över att man får vara frisk. Det är det som räknas, och att jag får sova. Jag är otroligt beroende av sömn. Sover jag inte så mår jag jättedåligt. Och så det är faktiskt lyx för mig att vakna en morgon och känna jag har sovit bra i natt, vad skönt. Det är det. Sen är det klart jag unnar mig lite. Vi unnar oss bra bostäder. Och varför ska man tacka nej till det när man har möjlighet? Och sen är det lyx att få ha egen tid hemma med sina barn och barnbarn och bovarna. Framöver då? Du var lite hemlig där om ny skiva. Jag tillät mig tippa att det kommer en förr eller senare, men det får vi inte veta än. Nej, jag vågar inte säga någonting. Ja. Du måste ju få massor av förfrågningar om allt möjligt. Ja, det får jag. Från mycket. Let's Dance kanske och till Fångarna på fortet och vad heter det mer? Så mycket bättre och sådana. Kommer du någonsin ställa upp i något sånt? Nej, alltså jag klarar inte det, tror jag. Nej, jag tycker att de är modiga som ställer upp på det där. Där går gränsen. Ja, det är fantastiska program, väldigt underhållande. Jag tycker det är otroligt kul att titta på själv. Jo, man beundrar ju de som har modet att vara med det där. gör jag verkligen. Ja. Om det kommer en kanonlåt och ett erbjudande om att vara med i Melodifestivalen. Ja, nej, men det har jag gjort mitt. Det kommer inte hända. Nej. Hur umgås du med de andra abborna idag? Ja, vi sågs faktiskt för inte så länge sedan. Vi satt ner och pratade och det kändes väldigt bra. Och jag tror att vi är närmare varann idag än vad vi någonsin har varit. På något sätt har det väl att göra med att vi alla har blivit äldre. Och vi känner att det som har varit bakåt, det är vi väldigt stolta för. Fast vi kan inte förstå hur stort det blev. Men vi är väldigt stolta och ödmjuka för vad vi åstadkom. Varför träffades ni, Abba, nu då? Nyligen, är det någonting på gång? Men vi träffas ibland och det är nödvändigt att vi sitter och pratar lite grann ibland faktiskt. Vi har mycket att bearbeta och prata om tider som har varit och så vidare. Så att, nej, men det känns skönt. Men närmare en återförening, det har ni inte kommit, trots att det sägs att du har liksom halvöppnat för det. Har du det? Nej, jag har varit väldigt konsekvent och försiktig när jag har gett intervjuer nu för den här senaste plattan, men ibland behöver man inte säga så mycket för att det ska liksom ändras lite grann, och sen så finns det en möjlighet liksom då att få ihop det på något sätt, men nej, vi ligger lågt. Du vill tala lite om den här dokumentären som gick i tv igår kväll. Frida är den enda Abban som inte är med i den. Varför det? Ja, jag pratade med Frida om det, och hon var ju jätteledsen att hon inte hade kunnat, för att hon var faktiskt upptagen, så det är därför. Det var ingen schism. Nej, det är det inte. Vi tackar så mycket för att vi fick träffa dig idag, Agneta, 2 dagar före julafton. Är alla julförberedelser klara nu, eller vad har du kvar? Hoppas. Det får vi hoppas. Jag hinner kanske med något mer, men det var väldigt kul att träffa dig också. Tack detsamma. Efter alla år. Som sagt, det här är, och alla som lyssnar, det